Hallbäck. Bra nednickat till Alexandersson. Och så får Svensson ett skottläge. Och då sitter skottet. Anders Svensson. Rakt upp i nättaket. Sverige gör 2-0. Ibrahimovic högt upp i luften. Handboll. Klack. Härligt. Zlatan Ibrahimovic. Ljungberg. In i mål då. Zlatan. Jajamensan. 3-0. Det blev en fotbollsfest. Det blev en fotbollsfest.